då. Vi kommer fram till Liseberg, andra gången i år, den 10 maj. Och det är lite småkyligt väder, så det är ingen sommar ännu. Ja, då är vi på väg in till Polketten och... Ja, då ska vi se vad som händer på Polketten här ikväll. Det ska bli intressant. Det är lite kylslaget kväll. Det är nog inte mer än 15 grader ute om det är så mycket en gång. Men all right, vi får vi se hur varmt det blir. Välkomna! Kallt och gott är när det ska ändra. Nu har de fått tag i varandra, håller dem nära och nu blir det dubbelsvamp. Vi tänkte att vi börjar med en låt som heter Walk on By. Och... vi lade det. Det är lite intressant. Ja, det blir bra så. Thank you.
also be my guest tonight. Yeah.
Sounders härliga sound och mycket bra takt och fina låtar, kända gamla fina låtar, men nu drar vår steg åt andra hållet. Tack för den här gången, Polketten. Då lämnar vi Liseberg för den här gången. Nu drar vi hemåt och får vi se. Kanske kommer tillbaka om en vecka igen. All right. Det var en bra kväll i alla fall och bra musik och bra takt.